Hejsan, Per Zetterqvist, Håkan Brolin från Dataväxt. Vi hade tänkt att prata lite om inomfältsvariation och olika sätt att hantera det. För det är ju så att skiftena ser ut på det här viset, att det är ju en variation inom fältet. Vissa bitar behöver lite mer och vissa bitar behöver lite mindre kväve till exempel. Här har vi en klassiker, men dock så intressant. Vi ser variationen på den gröna kurvan. Och så som vi ser här så har vi tänkt att lägga en giva på 41 kilo per hektar. Och just på detta fältet då ser vi att 20% är rätt. 40% har ett större behov. 27%, ja men där får det för mycket helt enkelt. Och då får vi liggsäd och ett skördebortfall. 13% är helt bortkastat. Och då går det att jämföra med när man köper man in gödning för under ett helt år. Ja, det är ju några kronor. 13% utav det är helt bortkastat, kan vi översätta det till då. Och det finns ju lite olika sätt att se variationen på fältet. Ett sätt kan vara satellitbilder. Där har vi kroppsat eller ätform som alternativ. I båda varianterna så vill du ut och titta i fältet. Hur ser det egentligen ut? Här är det lite gulare. Hur ser det ut? Det är lite mörkgrönare liksom så. Så att du får rätt värden. Eller så gör man som jag, som är väldigt låt, höll jag på att säga, och låter sensorn göra den här bedömningen. Det bygger ju på teknik från svenska försök. Alltså sensorn säger till då, min spridare, vad den ser och översätter det till en kvävegiva. Och jag hinner helt enkelt inte åka runt och jämföra de här olika färgerna jag ser ifrån satellitbilderna. Och egentligen vad det är jag ser där, för jag har väldigt svårt att bedöma hur mycket kilo just den här biomassan och den här färgen vill ha. Sen så en ytterligare nackdel som jag ser med det då, det är ju att de kan ju vara några veckor gamla, de här bilderna helt enkelt. Och jag, då kan det ha hänt väldigt mycket i de olika stadierna. Och då tycker jag, eller anser jag, att det är bättre att läsa i realtid när man väl sitter där och kör. Sen beror det lite olika på vilken sensor man ska ha och så vidare. Va? Men det är en diskussionsfråga och en hektarfråga. Men där går vi till exempel igenom vid ett gårdsbesök. För tjänar jag någonting med att köra med en sensor egentligen? Greppa näringen har gjort bra kalkyler. Man kan gå in på gårdsnivå. Man kan skriva in exakt så här många hektar och respektive gröda odlar jag. Och så ser den, är det här lönsamt för mig eller inte? Och jag skulle säga att har du över 150 hektar så är det lönsamt att köra med en sensor. Men gå gärna in här och kika och gör en kalkyl på er egna gård. Och sen är ju ensensor i vall. Det är ju en liten nyhet som är väldigt, väldigt positivt. Det går till som så att vi sätter ensensor på taket på slottekrossen. Den traktorn som kör den helt enkelt skannar grödan. Så du får variationen, skickar över den filen till traktorn som lägger på gödningen sen till återväxten. För när du lägger på till återväxten så är det samma stubbhöjd överallt, så det har du ingen variation. Och ser vi summa summarum utav att köra ensensor i vall, så säger försökerna att vi landar på en vinst på 470 kronor per hektarn. Och något som jag gillar då, det är ju när du har varit ute och kört min sensor och avslutat jobbet där. Så får du ett kvitto på vad du har spritt ut helt enkelt. Och då hamnar det direkt i mitt växtodlingsprogram. Och det kan ju vara så att det har varit ett större behov eller ett mindre behov. Och då kan jag direkt gå in och redigera det så jag hamnar rätt i lagret. Har ni eller nyfikna på detta eller vill veta mer, slå sin signal eller så kommer vi ut på ett gårdsbesök. Och försöka hitta den bästa lösningen för dig. Så vi tackar för oss och hör gärna av er.